Välkomna, jag heter Ola Sverkersson. Jag är professionell alkoholist. Och nu ska vi spela Slender. Ja, som professionell så är det ganska schysst jobb faktiskt. Man får sitta hemma hela dagen och spela jag dator. Ska se. Ja, det är skiten så här. Vi börjar direkt alltså. Det här påminner mig lite. Jag var ute och söp. Någon gång har jag sup alltid. Men då var jag ute och söp med Alko Janne och... Med... Vad fan, Torbjörn heter han. Jag söp som fan alltså. Ute i en skog. Jag tror jag drack nästan 2 flaskor med spriten. 2,75 år vet du. Var red ikväll. Men du vet väl om man inte lyckas få tag på någon sprit. Då får man ju ibland ta till sådana här extra åtgärder som T-röd. Espir, men det är värt det, det är värt det alltså. Jag kan ju berätta lite eftersom det är min första video och denna kanal kommer gå ut på. Jo, jag tänker använda detta som en liten hobby. Och jag har andra hobby som att supa, knulla min fru och supa. Men detta får bli en till hobby. Och på denna YouTube-kanal kommer jag spela spel och spela musik. Jag är väldigt musikaliskt talangfull, vet ni. Jag kan väl sjunga någonting nu för er. Jag bara kom på någonting. Jag heter Ola och jag gillar att supa. Herrejävlar. Och ni vet väl ungar, om ni någonsin får slut på sprit eller behöver sprit av något slag, så är det bara att ringa mig alltså. Jag kommer med vodkabilen. Ja, telefonnummer 070. Ja, någonting sånt. Det är bara att ringa det numret. Kom jag direkt, ser ni. Helvete! Jag råkade trycka på den jävla knappen. Jävlar. Ska vi se. Jag har mer för spel förresten. Jag har ju World of Warcraft. Jag har Call of Duty. Jag har några Battlefield-spel. Jag har tyvärr inga spel där man super. Det är jävfiskam. Jag får ta och köpa GTA 5 också. Och jag har lite pengar över. Hört man kan supa i det, och det är alltid schysst med spel när man kan supa. Jag spelade en gång i Red Dead Redemption. Det var jävla drag alltså, supa sig ner i det. Helvete alltså.
Si on est notre va faire là. Il n'y a pas peur de voir, il y a un livre. Mario. Oh, derrière. Oh. Oh, jävla, det var den jävla negern. Neger! Helvete, det var nära. Du vet att jag har sånt jävla bra som på det spelet. Jag spelar det här med så... Snulla med min fru en gång. Det var en jävla drag. Jag kan ju säga så här. Då Slender kom. Då kom jag. Han var inte särskilt passiv den jäveln idag. Vad synes han lite mer skrämmande än han är lite sådär passiv? Måste ni hålla med om? Inte för att något skrämmer mig, men... Jävla bita! Wow! Negerkuk, var det jag? Ja, det är lugnt, jag vet vad det är. Inte vad det hade hjälpt att ni berättar för mig, men ändå. Och vad ni har någonting skickat. Ja, nu var hon borta. Och en sån jävla... Ja, fan, hår var det ju. Ska vi sitta här? Falska larmgubbar. Oj, papper. Just det, nu kom jag på en sak jag ville berätta för er många gånger. Åh, fan, var han där eller nej? Nu så är jag min fru som jag gillar att knulla. Hon heter Rulla. Jävlar, bög! Förlåt, jag är ingen homofob. Det är bara sådana svordomar som kommer till när man sitter och svär. Fuck. Vänta lite nu, jag har den skiten kvar och den skiten kvar. Då har jag missat det jävla papper. Vad i helvete är det för jävla skit? Jag blir så jävla förbannad på sån där jävla skit. Hur kunde jag missa ett jävla papper, jävel? Fy fan! Åh, oh, jag var väl sju av helvete. Åh, oh, kuk! En sån har jag förresten. Glöm inte att följa mig på Twitter, Ola Sverkjön har Twitter också, sen ungar. Där lägger jag upp de senaste nyheterna. Om mitt liv, min sexualitet och knulla dig. Nåväl, det var en trevlig video. Och glöm inte, må spriten vara med er. Nej, din jävla idiot!